Vilken jävla kula, va? En riktig rövarkula. En kunglig rövarkula. Som nu kommer till sitt slut. Till vägs ände. Klockan är ungefär 10:15. Och det kan vara så att jag ropar hej innan jag är över ån nu. Man ska ju aldrig fira i förskott, va? Det finns ju fortfarande en liten chans att pengarna inte når mitt konto vid 12-slaget nu. Och då har jag en dag till att kämpa, va? Men det gör inte så mycket. Jag kan tänka mig att sova bort den dagen faktiskt. Ensamt har det varit. Väldigt ensamt. Tänk er själva vara inlåsta och inspärrade. Alltså det måste vara många människor som har haft en misstanke mot mig. Det måste varit mycket skitsnack som har gått runt. Och det värsta är ju att många människor som har stått mig nära är de som har valt sida först. Och sålt ut mig då. Kasta mig under bussen. Som någon sorts kriminell. Förbrytare. Farlig. Alltså, var så säkra. Er belöning kommer. Fy fan. Ni trodde att bara för att det var en nobody som kom från ingenstans och inte hade några pengar eller något sånt där, va? Så kan man peta bort den människan, va? Ni trodde att ni kunde ha mig i er lilla plan, va? Den ni inte förstod var att ni var bara en miniatyr liten figur i min gigantiska plan. Och jag vet att det är svårt att ta in det. Det är svårt att låta det sjuka in. Men det är så här där nu. Det är så här vi har format verkligheten. Och ni har gjort era val. Ni kunde ha varit schyssta mot mig. Ni kunde ha varit snälla. Ni kunde ha frågat något åtminstone. Inte bara stå och skaka. Jag bryr mig. Jag vill dig väl. Alltså förstår ni hur patetiska ni har framstått inför mig? Ni har inte något vettigt att säga. Ni bara stammar och upprepar där ni har hört någon annanstans. Och det är därför jag har sån enorm kraft, va? För allt som här stammar ifrån mig, det är sprunget ur mig. En oändlig källa av kraft och styrka. Mod. Alla de här grejerna som panikaporna inte besitter. De här egenskaperna som räddhararna flyr ifrån. De här egenskaperna som latmaskarna lägger sig in till. Snart. Snart, mina vänner. Och ni som har sagt att ni ska hjälpa mig. Alltså, vad väntar ni på egentligen? Tror ni att ni ska få ta kronan, eller? Jag har hjälpt er. Och ni kanske tänkte att det där var något som han gjorde. På grund av mig. För att jag är så bra. För att mina idéer är så stora och genomförbara. Ni har gjort många misstag, va? Och jag har räknat dem alla. Jag behöver ingen vägledare. Jag behöver ingen som säger åt mig att så här fungerar det, va? Jag behöver ingen tränare. Tänk er vad jag klarar av här nu på 3 år. Det kommer inte upprepas. Inte på det här sättet. Det gör nog ont för många också att inse att kunde Luffarkungen göra allt det här på 3 år? Och vad fan har jag gjort då? Vad har jag gjort för att hjälpa ungdomarna upp?
få dem att synas och känna glädje och hopp och möjligheter i framtiden. Vad har du gjort? Håller koll på mig och försöka gå efter mig och försöka få med mig på dina grejer. Det räknas inte. Så jag tänker en latmask. En girig buk. Och ibland idioter. Jävlar hur många idioter det finns, va? Och det roliga är att många av idioterna tror att de kollar på en idiot. Och så säger de att den där idioten, han tror så här. Det de inte förstår är ju att när någon tänker till och översätter det de säger, så säger de ju bara: jag tror att han tänker så där, men jag vill få er att tro att han tänker så där utan att det är jag som har tänkt så där. Alltså alla ni som har försökt att förstöra mitt rykte. Det kommer. Er belöning kommer. Och det kommer också vara vissa grejer som inte kommer då. Som kunde ha kommit. Ni kunde ha fått min hjälp. En lång tid framåt. Men nej. Det går inte att acceptera. Men vissa saker måste man acceptera. En del är födda till kungar. En del kan tänka själva. En del har en egen motor, en egen karta, en egen kompass. En egen megafon. Egen chef. Det har varit lärorikt, det ska jag säga. Och än har ingen sagt förlåt till mig. Och det talar högt och tydligt. Väldigt högt och tydligt. Nu är det för sent. Nu har förlåtelsen försvunnit. Och det känns jävligt skönt faktiskt. Slippa era ursäkter. Era dumma bortförklaringar. Den här ynkeligheten, va. Det ska bli så jädra skönt att slippa den här ynkligheten. Människor som sitter och petar i telefonerna hela dagarna och sitter i chattgrupper och svettas och stammar. Ni är förlorade. Ni är hjälplösa. Jag försökte hjälpa er. Och ni försökte hjälpa mig. Nu behöver jag ingen hjälp. Någonsin. Det ni har utsatt mig för. Det är kriminellt. Och det här kommer gå till domstol. Var så säkra. Jag har alla dokument sparade och kopierade. Ni kan inte förstöra dem. Det går inte att bli av med det här. Har ni några vittnen eller? Jag kommer inte behöva några. Brassans robotar har gjort allt förarbete för mig. Och ni har varit så duktiga och gått in i fällan då. Som jag ställde fram för er skull. Utan er så hade det inte funnits någon fälla att gå in i. Och med lite tur då. Så är klockan alldeles strax 12. Och jag ska spendera lite pengar. För en gångs skull. Jag ska unna mig. Idag har jag ätit 3 små såna här engångs smörförpackningar. Jag slickar rent om varje gång. 6 knäckebröd. Lite ris från gårdagen. Och 2 koppar te.